Välkomna. Välkomna till denna föreläsning nu som ska handla om optimering i AMOS, det här forskningsdatabassystemet som vi har använt i den här kursen. Det jag ska göra idag är att jag ska ha lite introduktion och repetition om den här kostnadsbaserad optimering. Och sen ska vi titta på Lispel i AMOS som är det programmeringsspråk vi kommer att använda. Och så ska jag prata om exekveringsplaner i AMOS, hur de ser ut, hur de representeras. Och så ska vi titta på hur man kan räkna ut kostnaden för exekveringsplanen för svampar i skogen, men det är nog bara ett exempel för att sen ska vi titta på exekveringsplanerna i AMOS och hur man räknar ut kostnaden för dem. Och så ska vi titta på hur man väljer bland planerna. Först hur man väljer rätt väg för att åka till Linköping, som då också är ett exempel för att visa algoritmen. Och sen hur man väljer bland de här planerna i AMOS. Ja. Ni kommer ihåg att när vi pratade kostnadsbaserad optimering så har vi två saker att hålla reda på. Dels det här med exekveringsplaner, ett sätt att köra en fråga. Och det finns typiskt väldigt många olika exekveringsplaner man kan köra för samma deklarativa fråga. Om det nu är vanlig SQL eller AMOS OSQL. Och så har vi en kostnadsfunktion. En funktion i den matematiska betydelsen avbildning. Man stoppar in en exekveringsplan i en ände och ut kommer en kostnad då som är typiskt så är det tiden man menar med kostnad. Billig plan går fort att köra, dyr plan tar lång tid att köra och det är ofta ett ganska grovt mått. Man har inte exakt räknat ut att det tar ett visst antal sekunder utan det är ett grovt mått. Vi kan också när vi pratar exekveringsplaner prata dels om operationskostnad kan vi kalla det. Kostnad att göra en sak. Till exempel läsa ett diskblock, hämta en rad ur en tabell, jämföra två tal eller vad det nu är för operation man pratar om. Och så kan vi prata om fanout. Hur många rader eller vad det är man jobbar med man får från en tidigare steg i planen. Och om man då ska utföra den här operationen på var och en av de raderna, till exempel slå upp i en annan tabell eller jämföra mot något. Ja, då är det förstås så att totalkostnaden, då får man multiplicera kostnaden för en enda operation med hur många rader man fick med fan. Man brukar också tala om det här med att gå igenom planerna för att hitta den bästa. Man brukar kalla det för sökning. Man skulle kunna säga genomgång eller uppräkning eller någonting, men den vanliga termen är sökning, search. Och den sökningen kan behöva göras bland väldigt många planer. Om vi tänker oss i vanlig SQL, vi har en SQL-fråga som ser ut så här. Från A, B, C och så vidare till J tror jag det blir, om vi ska ha 10 stycken tabeller i frågan. Och sen så kommer något where-villkor här som förmodligen innehåller join-villkor som kopplar ihop tabellen. Då är det ju så att om man bara tittar på join-ordningen när man ska köra den här frågan. Till exempel ska vi joina ihop A och B och sen B med C. Eller ska vi kanske börja med att joina ihop A med C och sen resultatet joinas med B eller på något annat sätt. Hur många olika sätt kan man göra ner med 10 tabeller? Ja, det blir ju samma sak som att säga hur många olika sätt kan vi sortera, alltså ordna de här 10 tabellerna. Och hur många olika sätt kan man sortera 10 stycken saker på? Ja, det blir ju först ska vi välja den första, då har vi 10 att välja på. Sen ska vi välja den andra, då har vi 9 kvar. Och sen 8 och så vidare. Så det är 10 gånger 9 gånger 8, det vill säga 10 fakultet. Och 10 fakultet är ungefär 3 miljoner olika sätt. Och sen förutom join-ordningen så tillkommer kanske olika sätt att göra selektioner. Att man har
villkor som ser ut på olika sätt här i wearable-kåret. Man kanske har olika index man kan välja att köra. Men bara jojoordningen är 10 fakultet. Och typiskt då, komplexiteten för optimeraren, det vill säga hur många planer den behöver titta på, är proportionell mot fakulteten på frågans storlek som den ska optimera. Och fakultetsfunktionen är ju rätt jobbig. Det vet ni kanske att den ökar väldigt snabbt. Säg att jag har 11 tabeller här istället. Ja, då blir det ungefär 30 miljoner. Och sen säger vi 12 tabeller. Ja, då är det 600 miljoner någonting. Och 13 fakultet sen, om jag har 13 tabeller, då har jag ungefär 6 miljarder. Ja, nu syns det inte så bra där. 13 tabeller, 6 miljarder olika joinordningar. Så låt oss säga 6 miljarder exekveringsplaner som man skulle behöva titta på om man ska titta på allihop. Och hur lång tid tar det då? Ja, säg att vi har en dator med klockfrekvens som man mäter i gigahertz, det är ju miljarder. Och det är väl kanske lite optimistiskt att tro att man ska kunna beräkna kostnad för en exekveringsplan och jämföra den och så vidare på en klockcykel. Det går inte. Låt oss vara ganska optimistiska ändå och säga att ja, på en miljondel sekund, 1000 klockcykler ungefär, eller flera tusen om man har flera gigahertz, så kan vi kanske behandla en plan. Ja, 6 miljarder gånger en miljondel sekund. Vad blir det för någonting? Det blir 6000 sekunder ungefär. Så ska vi gå igenom de här planerna för de här 13 tabellerna i fråga så tar det 6000 sekunder ungefär. Låt oss säga ungefär 2 timmar. Och det vill man ju inte göra. Man vill inte skriva in sin SQL-fråga och sen jobba den i 2 timmar med att välja den bästa planen. Och sen tar det en tionde sekund att köra planen. Så att med stora frågor, då blir det inte så realistiskt att köra en fullständig sökning. Utan då får man hitta på några alternativ till det. Och ett alternativ, det är slumpmässighet, att man slumpar fram planen. Och om vi nu ska säga att vi har... Vi lägger ut en massa möjliga exekveringsplaner på alla ytor i det här rummet. Och så sen tar vi bara en slumpmässig, ett sudgummilott och kastar upp. Och så landar det någonstans. Och så landar det på golvet. Och längst ner har vi de sämsta planen. Bättre plan ju högre och högre upp man kommer. Och ganska stor risk att det landar på golvet. Och det vill man ju inte ha, så att om man ska ha slumpmässig... En slumpmässig sökalgoritm för optimeringen, då måste man slumpa flera gånger. Och kastar jag nu mitt suddgummi eller vad det är, 1000 gånger här i rummet. Så ibland ramlar den på golvet, ibland ramlar den på bordet. Och någon gång så hamnar den kanske uppe på projektorn där, jättebra. Men även om den inte hamnar på projektorn där som jag tror är högsta punkten, alltså bästa planen ligger där uppe, så kommer den i alla fall uppe på lamporna här och så här. Så att vi hittar en hyfsat bra plan. Och istället för 2 timmar så tar det då kanske, vad blir det, 1000 gånger en millisekund. En tusendel sekund att köra optimera. Sen kan man göra lite varianter på det där med slump. Man kan ha något som kallas hill climbing. Jag kastar iväg mitt suddgummi och så landar den på golvet här bredvid stolen, säger vi. Och då tittar jag på grannarna till den planen. Det vill säga, om jag gör en liten ändring i planen, ja, då får jag en annan exekveringsplan. Och den kan man då se som att den ligger bredvid den här första planen. Ja, då tittar jag på dem runt omkring. De flesta är lika dåliga. Men en är, ja, då kommer jag upp på stolen. Den var ju mycket bättre. Och sen jobbar jag med vidare. Då kommer jag upp på bordet här. Och sen upp på datorn här kan jag kanske hamna. Så att om jag hela tiden jobbar mig uppåt tills jag kommer till ett lokalt maximum. Och den algoritmen kallas hill climb. Härifrån så kan jag inte komma till projektorn.
Men jag har ändå en någorlunda bra plan. Så tar jag då ett antal slumpartade startpunkter och sen klättrar upp till högsta punkten i till. Ja, då får jag kanske en ganska bra plan. För att ofta så handlar optimering inte om att verkligen hitta den optimala planen, alltså den allra bästa. Jag är nöjd med att jag får den som är rätt okej. Okay. Om den allra bästa planen tar en sekund att köra. Ja, hitta en som tar 3 sekunder, det gör kanske inte så mycket. Bara jag inte hittar någon av de här dåliga planerna som tar ett år att köra. För det vet ni också att ni kommer ihåg att en dålig exekveringsplan kan ta väldigt, väldigt lång tid att köra. Man brukar tala om heuristiska metoder också, där man har en heuristikfunktion. Hur många har läst AI-kursen här? Ett par i alla fall. Ja. Då har ni kanske pratat om heuristik när man gör en sökning, till exempel A-stjärna. Att man har en heuristikfunktion som hittar, som är någon sorts enkel regel för att det här är förmodligen en bra plan. Så använder man sig av det. De av er som nu har tänkt att göra ladd nummer 8, OMOS-optimering, då kommer ni använda en algoritm som heter dynamisk programmering. Och det är egentligen en fullständig sökning som letar igenom alla möjliga planer och är garanterad att hitta verkligen den bästa planen. Men den är lite smartare för att den kommer att låta bli att titta på de planer som den ser är sämre. Så att om den hittar en plan som den vet att det där kommer inte att bli bättre än den här planen, ja, då skippar den. Så att det är en, den är så att säga fullständig sökning men inte fullständig, om ni förstår vad jag menar. Då ska vi hoppa vidare till lite mer i praktiken här, Lispen i Anos. Punkt 2 här. Och då är det så att den AMOS som vi ska använda till den här labben, det är en lite äldre version, det finns bara för Windows. Och det ni ska göra då är att packa upp den. Och ni kommer kanske ihåg från den tidigare labben, någon som har gjort labb 7. Att ni har AMOS 2.exe, den körbara filen. Och sen finns AMOS 2.dump som är, ska vi säga, startdatabasen. Och då ska man använda en särskild startdatabas. Om jag går ner nu här så har vi en speciell AMOS 2.dump som man behöver använda om man nu ska använda sig av Lispen i AMOS. Så att vi tar den AMOS-dumpen och så kopierar vi in den till den här BIN-katalogen där programmet och andra saker ligger. Så. Och då kan man köra igång AMOS 2. Och jag tror den tar AMOS 2.dump som default om man inte skriver någonting annat. Och det går att starta genom att dra och klicka och hålla på, men det bästa brukar vara att man kör i ett kommandofönster på det här viset. Så att man går till den katalogen med CD och sen startar. Ja, nu är ni AMOS. Nu kan vi köra AMOS-frågor. Vi kan till exempel skapa typer och subtyper och det här som man gör i fotbolls-VM-exemplet. Eller så kan man skriva LISP. Semikolon, och då kommer man in i Lispen. Och Lisp, ursäkta, Lisp är ju ett programmeringsspråk. Jag ska ge en väldigt kort introduktion här. Har ni sett Lisp någonsin under utbildningen? Jag tror inte det. Ni har Python på AI-kursen. Ja, jag kan ju visa hur man går tillbaka till AMOS SQL, man skriver colon och SQL och nu ser ni att det står AMOS där, så nu är tillbaka till AMOS. Men jag skriver LISP, semikolon och så är det LISPen. Och ett kommando till som jag ska visa med en gång, att gör man någonting fel här så kommer man in i en debug mode här och då kan det vara lite svårt att komma ut. Men då kan man skriva colon R
för recept. Då kommer man tillbaka till listhuvudprompten, så kan man gå tillbaka till AMOS QL om man vill. Det resettar då lispen, det resettar inte databasens data och datatyper är kvar. Ja, LISP då. Ordet LISP står för List Processing. Och LISP jobbar med listor av olika slag. Jag kan till exempel skriva en lista. Jag ska börja med att sätta en liten flärp där som en enkel... enkel citationstecken. Jag ska förklara sen vad det är till för. Och sen kan man skriva en lista. 1, 2, 3. Sådär till exempel. Och då berättar lispen för mig vad det blev av det hela. Ja, det blev listan 1, 2, 3. Och listor kan vara mer komplicerade. 1, 2, 3, 3, 3. Och nu ser ni att nu kom det ett element i listan som är ännu en lista. Olle Bengt. Ja, nu har jag en lista med ett antal element, varav en del är listor, så att man kan ha listor i listor och listor i listorna i listorna och så vidare. Och så berättar den för mig vad det blev av det hela. Allting är listor kan man säga, även om jag har funktionsanrop. Om jag skulle vilja skriva ut någonting, print, hej, värld. Så där skulle man ju skriva i många språk. C, C++, Java, C#. Funktionens namn och sen en, inom parenteser listan med argument som man skickar till funktionen. Men så gör man inte LISP. Ni ser att den säger fel och fiasko. Så jag trycker eller skriver kolon R för att komma tillbaka. Det är så att även funktionsanropen är listor. Så om vi ändrar lite här. På print hej världen. Så ser ni att jag har gjort en lista nu som består av funktionsnamnet print och sen argumentet som jag ska skicka med. Så att funktionsanrop är listor de också. Och ni ser att ja, nu blev det hej världen två gånger. Dels för att den gjorde själva utskriften med printfunktionen. Och sen för att precis som när jag hade listor här uppe så talar lispen om för mig vad resultatet av alltihopa blev. Och resultatet av att skriva ut hej världen, alltså värdet, det blev just hej världen. Och även vanliga operationer som plus och så, det är också funktioner och ska skrivas som listor. För ni vet att hade det varit ett vanligt programmeringsspråk skulle man skriva 2 plus 2 på det här viset. Men det blir förstås fel när jag trycker nu. Vi får det sätta. Utan istället ska man tänka på det här viset. Ja, plus en funktion med 2 argument. Eller vi kan till och med skicka med lite fler argument. Vi kan ha 3 stycken 2 som ska plussa också. Det blir 6. Men sen var det ju så att funktionsanrop ska inte skrivas med funktion och sen parentes. Utan det ska vara en lista av alltihopa. Så att plus 2, 2, 2. Jag gör om det genom att ha plusset inne i listan på det här viset. Och sen ska det inte vara några kommatecken. Det ska man bara räkna upp, precis som jag räknar upp 1, 2, 3 i Olle Bengt här uppe utan några komman emellan. Så är det bra mellanslag emellan. Så ni ser att nu står det plus 2, 2, 2. Och det blir 6. Ja. Det där enkelcitationstecknet som jag hade med i början, det är quote-funktionen. Det betyder att man ska, att lispen ska inte räkna ut uttrycket. Ni ser att när jag skrev plus 222 här, ja, då räknade jag ut och fick det 6. Om jag vill bara ha själva listan här, då kan jag använda en funktion som heter quote. Som då, quote betyder ju citat, gör ett citat av det här. Utför inte beräkningen utan det är listan 222 där som är, eller plus 222 som är det hela. Och eftersom man ganska ofta behöver skriva så där så har man gjort så att en enkel fnutt betyder kvot. Så det blir just 222. För om jag backar upp lite till i början här, den här funktionen.
eller det här uttrycket, 1, 2, 3, 3 och så vidare, tar jag bort enkelfnutten, då istället för att bara listan blir resultatet, tar jag bort enkelfnutten, så försöker den köra det här som en funktion. Och ja, då blir det förstås galet av alltihopa. Odefinierad funktion 1, för att ettan står ju där funktionen skulle vara. Eller egentligen så är det nog den där ettan där som ger felet, för att den tolkar det här som ett argument till funktionen 1 som ska räknas ut genom att anropa funktionen 1. Och här ska funktionen Ola anropas. Så, i alla fall. Quote-funktionen var det. Sen ska jag säga någonting om variabler också. Hur sätter man en variabel? Jo, då använder man set q. X2 till exempel. Jag sätter variabeln x till att vara 2. Nu fick jag en varning där om att det var en global variabel som inte var definierad sedan tidigare. Och så kan jag skriva x nu. Ja, då beräknar jag vad x är för någonting. Det är ju 2. Och orsaken till att det heter set q, det är för att normalt så beräknar den andra argument, så skriver jag set, och då försöker jag räkna ut vad x är för någonting. Och då kommer det bli galet. Så att antingen måste jag sätta dit en fnutt före x, sådär. Eller, eftersom man gör det här ganska ofta, sätter en variabel, så finns det en särskild funktion som heter set q. Okej? Och jag ska också säga att uttryck, om jag har uttrycket 2 plus 3 gånger 4 plus 5. Ja, det vet ni att ska man räkna ut det där, så är det förstås så att 3 gånger 4 ska göras först, det blir 12. Och så har man 2 plus 12 plus 5, det vill säga 19, va? Om jag inte räknar fel. Jag tror det blir stämmer. I LISP så går det inte det där, ni ser att det är fel, utan det var ju så att man skulle skriva plus och även gånger som funktionsanrop med listor. Och då måste man skriva så här, plus 2, och sen ska ju 3 gånger 4 beräknas, så jag skriver gånger 3, 4 inom parenteser. Och sen 5 andra. Så blir det LISP. Så ni ser att ibland säger man att LISP har ingen syntax. Allting styrs med hur man sätter parenteserna. Och vi kan definiera funktioner. Då skriver man defunni. Det är lite olika i lite olika lispar. Men här, define function. Låt oss skapa funktionen dubbelsumma. Som man skickar med två argument till x och y. Och sen returnerar med x plus y. Och så gånger 2 på det. Dubbla summan alltså. Och då skriver jag först plus xy så att den räknar ut x plus y. Och sen ska jag multiplicera det med 2. Så då får jag ha ett gånger här och en 2 där kanske. Så. Och då kan man undra, ska man inte ha en return-sats eller någonting när man gör en funktion som ska returnera? Och ska det inte vara datatyper på argumenten och på returvärdet och sånt? Nej, det har man inte. Variablen är bara variabler. Man kan lägga vad som helst i dem. De har ingen datatyp. Och nu kan jag anropa dubbelsum. Och jag kan skicka med till exempel 17 och 3. Då borde alltså resultatet bli 17 plus 3 är 20 gånger 2 är 40. Ja, 40. Just det, man har ingen returfunktion heller, utan det är helt enkelt det sista uttrycket som man har med i sin funktionsgrupp. Det är resultatet som returneras. Det finns en return-funktion, eller en funktion som heter return i Homo's Lisp, men den gör en helt annan sak. Och jag kan till exempel, om jag lägger till ett annat uttryck efter det här, ja, då är det det uttrycket som blir resultatet. Nu definierar jag om double sum och nu är det 17 här som kommer att bli resultatet. Ja, 17. Och det sista jag ska säga om LISP nu då är att
det är inte bara uttryck med plus och gånger som är listor och funktionsanrop, utan även kontrollstrukturer som while och if och sånt. Här skriver jag en if-sats. Om 3 är mindre än 2, i så fall ska jag returnera 10, i annat fall 20. Ni ser att det finns inga nyckelord som heter den och else eller något sånt. Utan jag skriver if i början, så har if 3 argument. Först ett uttryck som blir sant eller falskt. Och sen santvärdet och falskt värdet. Och i det här fallet är det ju så att 3 är mindre än 2, nej det är det inte, utan det är falskt. Och då är det 20 som blir resultatet. Så kör jag det här nu så blir det 20. Okej. Det står lite mer nu i labbanledningen här och jag räknar med att ni kanske kommer att behöva en del hjälp eftersom LISP är nytt för. Men LISP är inte så svårt, det är de här grundreglerna. Man ska komma ihåg att allt sammans är listor. Och vi ska skriva alltså funktionsanrop med funktionsnamnet inuti listan tillsammans med argumenten. Jag tar och i lispen så anropar jag funktionen exit, säger vi, för den avslutar alltihopa. Jag kunde ju gå tillbaka till AMOSQL och skriva exit där, men nu kör jag exit-funktionen här. Och så ska vi ta och provköra en exempelfråga här. Jag startar om och sen igen. Och sen kommer ni ihåg att de av er som har tittat på Lab 7 har sett att det finns ett exempelscenario med fotbollsturneringar. Det är fotboll, världsmästerskapen i fotboll med olika VM som spelades olika år och sen matcher som spelades och spelare och grejer. Och den kan vi ladda in. Då finns det ett vänster pil betyder ladda in om och SQL-kod. Nu står jag i din under katalogen och så jag hämtar från demo under katalogen så hämtar jag tutorial.omsql. Den laddar in då datatyper och data för matcher och turneringar och grejer. Och jag kan skriva select t från tournament t. Så får man då se de här objekten som finns, det är de här turneringarna. Och vill jag så kan jag anropa funktionen year som talar om vilket år varje turnering spelades. Och då har vi ett antal fotbolls-VM som spelades 1950, 1978 och så vidare. Jag kan, om jag vill, spara undan det här nu i, låt oss säga, lab 8.dump. Så om jag nu går ur AMOS så är det lätt att komma igång nu med rätt version här. Nämligen lab 8.dump. Och nu när jag skriver select year t från tournament, ja det fanns redan inläst här. Jag har rätt ursprungsdatabas, den som gör att vi kan använda lispen. Och jag har fotbollsturneringsexemplet inläst här. Då ska vi ta en exempelfråga som vi kommer att använda oss av nu och den heter vilka matcher i fotbolls-VM 1950 hade mer än 100 000 åskådare? Och det var tydligen några matcher som hade 100 000 åskådare eller mer. Så då ska vi skriva en fråga och jag börjar med att skriva select m från match m. Jag vill ha fram matchobjekten. Och så finns det spectators av M som ska vara större än 100 000. För ni kommer ihåg att man jobbar med funktioner hela tiden. Dels funktioner som räknas ut och dels funktioner som är lagrade as stored. Och då är det, kan man säga, vanliga attribut som sparas i databasen.
Och så var det där med fotbolls-VM 1950 också, så att jag ska ha ett villkor till, nämligen att året för turneringen ska vara 1950. Så year of played in of M ska vara lika med 1950. Det vill säga matchen, M är ju matchen, played in ger vilket fotbolls-VM den spelades i, vilken tournament, och year ger året. Så att det här ska du ge de matcher med mer än 100 000 spelare, det skulle bli rätt fånigt, åskådare som spelades 1950. Och vi får fram att ja, det var faktiskt några matcher. Nu är det så att i AMOS så kan man välja mellan olika optimeringsmetoder. Det är ett forskningssystem som man ska kunna byta, skriva egna optimerare. Så då använder jag funktionen opt-method som sätter optimeringsmetoden. Och så byter jag till exhaustive. Och exhaustive, det är då den som vi ska jobba med, för att här menar vi en som garanterat ger den bästa planen. Kanske den skippar den vissa som den vet inte kommer att vara tillräckligt bra, men den hittar i alla fall den bästa. Så. Och ranksorter var den gamla som den hade, så skriver jag samma sak igen och så. Ja, nu var den gamla exhaustive. Om jag nu kör samma fråga igen, nu har jag bytt optimeringsmetod. Om jag kör samma fråga igen, select M from match M, respect rate, så M är större än 100 000, and year bla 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 lika med 1950. Och kommer jag få samma resultat? Det bör jag ju få, för att vad optimeringsmetoden gör är att den väljer en exekveringsplan. Men alla exekveringsplanerna ska ju vara ekvivalent. De ska alltid ge samma svar. För det går inte att ha, ska man köra en fråga så måste man ju välja en plan som verkligen ger svaret på den frågan. Man kan ju inte ha någon annan plan som ger svar på en annan fråga. Så att oavsett vilken optimeringsmetod man väljer så ska den alltid välja en av de här rätta planerna. Möjligen skulle optimeringen kunna ta längre tid eller kortare tid. Men ja, ni ser att det är samma fyra stycken matcher som kommer med resultatet här. Så att, ja, förstås så är det samma resultat för dem. Men nu ska vi göra vår egen optimeringsmetod här. Så ja, innan jag går in i Lispen så ska vi leta rätt på ett kodskelett här. Som är då, jag skriver öppna med WordPad här. Okay. Ni får den här, nu ser den lite rörig ut här, men det är en rad där egentligen. Semikolon här är en kommentar. Och tre semikolon är också kommentarer, fast på en högre nivå. Så att allt det här är kommentar som inte räknas. Ni ser att vi gör en funktion som heter dynprogsort, och det betyder för oss dynamic programming sort. Den får två argument. L som är, ja, vi kan prata om argumenten samma. Det är startplanen som den sedan ska optimera, kan man säga. Och sen gör den lite saker. Då fattas en del bitar här där det är sådana här brädgårdstecken. De ska ni skriva dit själva. Och om jag nu gör en kopia på den här, jag sparar den på, jag kallar den för lab8.lisp. Så. Och skriver över den gamla, det behöver inte bli om. Då har jag en funktion som jag kan börja jobba med. Jag får inte stänga den där. Nu ska jag ladda in den där. Så jag går över i Lispen här. Och så skriver jag load lab8.lisp. Ja, då läser jag in den där funktionen som vi såg alldeles nyss. Och nu ser ni att det står dynprogsort redefined. Ja, nu har jag en ny dynprogsort. Och nu, om jag går
tillbaka till OMOSQL:en genom att skriva kolon OMOSQL. Och sen försöker skriva den här frågan som vi hade. Select M from match M where spectators M är större än 100 000 och året är 1950. Ja, vad händer nu för någonting? Ja, nu blir det fel för att nu försöker den köra den här optimeringsfunktionen som inte är färdig. Det var ju bara ett kodskelett som bara är början, så att då kommer det förstås inte att funka. Då i optimeraren så kraschar systemet och sen så kan den inte köra frågan. Men vi kan ändå titta lite här. Jag går tillbaka till Lispen här och sen låt oss titta på L här. Den här startplanen som den då börjar med och som den ska flytta om så att den blir optimerad. Jag lägger helt enkelt in en liten utskrift här. Den ska skriva ut L-kolon. Det är bara en ledtext då. Och sen skriver jag ut L. Eller man kan ha stora L eller lilla L spelar ingen roll. Det vill säga när funktionen dynproxort anropas och ska optimera planen så tittar jag då på hur ser den där planen ut. Så att jag får lite känsla för här hur... Så. Så flyttar vi den. Och så går jag in i Lispen igen. Och laddar in min lab8.lisp, min textfil. Nu fick jag en ny dynproxort. Den går tillbaka till SQL:en. Och så kör vi samma fråga en gång till. Ja, det kommer fortfarande inte att gå för att jag är fortfarande inte klar med min funktion dynproxort. Men den ska då skriva ut startplanen L och argumentet till dynproxort. Och först får vi lite skräp här som man inte behöver bry sig om. Jag tror att det är lite försök att köra saker som man gör. Men sen så kommer det här, den här riktiga delen av det hela. Vi kan ju markera den. Nu ska vi se. Nej, sådär gör jag. Det är en LISP-lista, precis som allt annat i LISP. Och den listan innehåller ett antal saker. Ni ser att ja, spectators M känner vi igen, det fanns match M. Played in, tournament, year, ja, det är lite saker som vi känner igen. Det är bara att det är lite grötigt det där, så att, låt oss titta på det i ett lite bättre format här. Där har vi den. Så ska vi se om det syns okej, okay. Ja, det gör det. Ja, Amos översätter alltså till att börja med frågan till en LISP-lista. Med de här villkoren som vi hade, och det var ju villkoren att det var spectators och det var played in och det var tournament year och grejer. Så vi har fyra stycken villkor. Men det är en del saker vi inte känner igen här. Vi känner igen M. Vi känner igen 1950. Vi känner igen 100 000. Men V1 och V2, det verkar vara någonting som Amos hittade på alldeles av sig självt. Så låt oss titta på var de kommer ifrån. Ja, här är samma exempelfråga igen. Select M, bla bla bla. Och de fyra matcherna är förut. Och att vi kan välja här. En sak som den gör nu är att den packar upp såna här kedjade funktioner. Att den, här står det ju att året för turneringen där M spelade ska vara 1950. Det packas upp till att börja med så tar vi matchen M och så tar vi fram vilken turnering den spelades i. Och så lägger vi turneringen i variabeln V2. Och sen använder vi, som vi gjorde här uppe direkt med year, så tar vi year på V2 och det ska bli 1950. På det viset så gör vi ett steg i taget.
För det behöver vi göra sen när vi optimerar. Vi måste kunna flytta om i den ordning som de här sakerna görs. Här skulle vi vara tvungna att börja med play-in och sen köra igen. Men då behövs den där extra variabeln V2. Och sen sker samma sak med Spectators R1. Vi kan gå upp och titta på den där. Det där kanske man inte tänker på att det är två olika saker. Men dels är det ju två att vi ska ta fram antalet åskådare för matchen M. Och sen i nästa steg så jämför vi det antalet med 100 000. Och det delar vi också upp i två steg. Först ta fram antalet åskådare för matchen M. Och sen ta det antalet och jämför med 100 000. Så om jag bläddrar ner lite grann. Här. Så har vi, och här nere så har vi den där som vi tittade på alldeles nyss då, som vi fick i Lisbon. Men här är den omskrivna frågan. Select M från match M, precis som förut. Men nu har vi ett heltal V1 och en turnering V2. Och då är det så att antalet åskådare på matchen M ska vara lika med V1, som är ett heltal. Matchen M ska spelas i V2, som är en turnering. Och året för V2 ska vara lika med 1950. Och det här talet V1, som var antalet åskådare på matchen M, ja, det ska vara större än 100 000. Och det ser vi sen att det är det vi ser här. pbatch.spectators ger inte. Och det är det fullständiga funktionsnamnet på spektatorsfunktionen. Vi skickar in M och ut kommer V1. Och har ni läst predikatlogik? Ni känner igen det. Predikat är en sorts funktioner som kan vara sanna eller falska. Och vi tänker oss det här också då, som en funktion som kan vara sann eller falsk. Jag har en match M och ett tal V1. Och så har jag predikatet som heter spectators. Är det så att matchen M hade antalet åskådare som anges av V1? Ja, i så fall är det sant. I alla fall är det falskt. Därför kallar vi det predikat. Nästa steg, ja, det är nästa rad där uppifrån. Played in. Vi har alltså en match och så utkommer ett tournament och funktionen heter played in. Ja, matchen M ger turneringen V2. Nästa rad. Year av V2 ska bli 1950. Ja, det är det som står här på den raden. Och allra sist, V1 ska vara större än 100 000. Ja. Då heter funktionen större än. Nej, där heter den större än. Och V1 ska alltså vara större än 100 000. Det där är den ooptimerade planen. Och det vi ska göra nu i optimering är att välja hur vi ska flytta om det. Och då, det skulle vara besvärligt att köra den, men det går inte att köra den precis så här. För att M och V1, ingen av dem är ju bundet till något värde. Så vi skulle kunna få väldigt många kombinationer vi skulle behöva prova här. Om vi har en enda match, då är det ganska lätt att få fram antalet åskådare. Det står lagrat i matchen. Har vi antal åskådare, då skulle vi behöva leta igenom matchen och se om det är någon som stämmer med det antalet åskådare. Men nu har vi ingen av dem, så att det blir jobbigt. Och börjar man i andra änden så skulle det nästan bli ännu jobbigare. Vi ska ha tagit fram ett heltal V1 som är större än 100 000. Ja, det finns ganska många heltal som är större än 100 000. Så att om man börjar här och sen skickar alla heltal som är större än 100 000 vidare till nästa steg i planen. Ja, då får man göra en loop då som loopar igenom 2 miljarder heltal. Om det nu är 32 bitar stort. Så att vi måste flytta om det. Och om vi går händelserna lite i förväg så kan vi direkt titta på den färdiga planen. Den korrekt optimerade planen. Vad det ska bli av det. Och då ser vi att vi börjar med tournament year-funktionen. Alltså. Vi tar en turnering V2. Ja, den vet vi inte, det är bara en variabel än så länge. Men så har vi 1950. Det vill säga att det som kommer att hända här att vi börjar med att gå igenom
alla turneringar och behålla dem som spelades 1950. Och sen går vi vidare till nästa steg. Nu har vi de turneringar som spelades 1950. Så kollar vi vilka av matcherna som spelades i de turneringarna. Och när vi har de matcherna, ja, då kan vi ta fram antalet åskådare. Och då blir det ju inte alla möjliga heltal som man på något vis får lupa igenom. Utan då får man ju verkligen antalet åskådare för de matcherna. Och sen till sist då, så tar vi större än. Vi behåller de heltalen då som är större än 100 000. Och håller kvar matcherna. Men det ska vi kolla lite mer på efterast.